Montering utav Technopro automatbindning här på Skigo aluminiumskida. Vi börjar med bindningshuset som vi placerar på fjärde hålet bakifrån. Fortsätter med klackplattan och demonterar skruvarna. Placerar klackplattan mot bindningshuset och trycker klackplattan upp mot bindningshuset. Vinklar skruven i ingångshålet. Ta den bakre skruven, vinklar även den mot ingångshålet. Täcker med klistermärket. Och monterar öppningsanordningen. Klart.